Det är Skellefteå som leker hockey. Han hinner till och med ett byte samtidigt som han håller i pucken. Och så kommer 4-0! Det här är sån utklassning så det ska inte kunna hända. Skellefteå, de skojar Rögle nästan av banan. Sebastian Olsson, Ljuse. Gott styrning, 7-1. Och då kan han göra mål, ja. Han kan göra mål. Tim Söderlund. Holloway med skottläge och den pucken går sakta tillbaka till Bader Holloway. Filip Berglund med skott i det andra läget och Matt Andersson 3-1. Ja, i sin sjätte match i SHL, klädd i svart och gult, gör Matt Andersson sitt första mål i Skellefteå-tröjan. Berglund. Andreas är befarad i tur och där är Vinnerli och då har vi mål. Skellefteå får utdelning med 32 sekunder kvar. Berglund igen. Släpper ut mot Ljuse. Emil Ljuse hamnar hos Oskar Möller. Och då kommer ju ledningen igen för Skellefteå. De behöver inte mer än ett skott på mål när det är Oskar Möller som avlossar det. Lindström. Letar, hittar in till Filip Berglund och där sitter reduceringen till 1-3. Så är det bara tre stycken brospelare inne när Skellefteå kommer här så sticker många spelare inne. Och Pettersson skjuter 1-0 för Skellefteå. Så mycket utvisningar att inte ens Örebro kan hålla koll på hur många spelare som ska vara på isen. Bruno får inte grepp om den. Axelsson in. Pucken går mot det tomma målet och den går i mål! Den går i mål! Berglund lägger den i tom kasse. Så att det är inga som börjar hänga med tungan, det kan jag säga i alla fall. Då har de ju fått vila den också när de bytte plast. Ljuse. Oh. Det där skottet som sitter reducerat i Emil Ljuse. I numerärt överläge. En sekund kvar av utvisningen. Ljuse. Över för Filip Berglund. Skjuter det skottet. Han ser den sent. Mattsson studsar in också det turen. Det var just Berglund som hade skottläget innan. Med det här skottet. Kolla på Mattssons blockhandska där. Får sig förbi Almqvist. Där kommer Filip Berglund då, 3-2 läge för Skellefteå som släpper fram och jätteläge och det är 2-0 till Söderlund som inte har gjort mål sedan oktober månad. Berglund, det är Filip Berglund, bra inspelet där och det är 1-0 Skellefteå och det är Per Lindholm tillbaka från OSB som gör målet. Stoppar Berglund, lägger smart för Tim Söderlund. Söderlund kommer ganska långt och skjuter 2-0! Tim Söderlund vandrar och vandrar och vandrar och när han tillräckligt nära då trycker han upp den i krysset. Berglund backen en gång till. Framför kassen är det 1-0 för Skellefteå och det är Pontus Petterström. Tuffaste tacklingen i slutspelet var när han gjort målet av egen spelare. 1-0 Skellefteå. Så är det tre Djurgårdsspelare som kolliderar med varandra. Öppnar möjlighet för Berglund och då tar den i ramen bakom Reideborn. Filip Berglund, ja, han var en av dem som hade de vassa chanserna i upptakten. Hans skott i målramen. Här är Möller och då kommer reduceringen. Backar in i uppställningen nu. Både Podas med avslutet och Berglund som får läget där. Filip Berglund. Men där är det nära att man når på returen. Men båda två gångerna här så är det frisikt för Adam Reideborn. Där måste Skellefteå om man ska få till någon farligare lägen här i powerplay som återstår. Får mer trafik framför. Filip Berglund och Möller framför kassen.
Vilken chans för Oskar Möller. Jesper Pettersson blir klar ut på högersidan. Alltså högerbacken i Djurgården är väldigt, väldigt långt borta i det här läget. Berglund, Filip Berglund håller i. Lägger i backläge för Djuse som spelar för styrning. Och det går klara första gången lite.